Hej och välkommen till Pallas kök. Ikväll ska jag göra konfiterad vitlök med tomat och rosmarin. Jag börjar med att ta rumpa på vitlök och lägga den i min panna. Sen kommer jag tillbaka alldeles strax. Rumpan är borttagna. Så nu är det rosmarin och olivolja som jag ska täcka över här. Sådär. Och nu är jag på nian på platta. Och jag vill att det ska koka ganska snabbt. Och sen sänker jag värme. Och när jag har gått typ en halvtimme så lägger jag in mina tomater. Här har jag fläskkarré benfri. Och nu ska jag öppna. Ni har sett mig göra förut. Och sen ska vi banka. Sådär. Och det viktigaste är att det inte blir något hål i köket, så kan innehåll vara kvar. Så. Nu är det bara på med plastfilm och banka lite innan man fyller köttet med. Jag tar pannkakstekpanna. Den är ganska lagom så det tar mer. Och så bara banka. Nu ska jag in med mina tomater. Jag har aldrig gjort. Men jag känner för att testa. Det kan inte skada. Vitlök och tomater är en bra kombo. Tänk sen när man har i kylskåp. Så har man bråttom, så ska man göra en spagetti, så bara ta den konfiterad tomat och vitlök, ge i stekpanna och bara lägga en spagetti när den är klar. Så är det lunch eller middag klar. Jag älskar sådana. Snabb lunch. Lyxiga och goda. Så, nu får den konfiteras här. Sådär. Konfiterar. Håller på att sköta sig själv. Så ska jag ta hand om min köttbit där. Salt ska jag ha. Lite. Och som ni ser, fortfarande flingsalt som gäller. Det går i vågen. Så. Svartpeppar ska jag ha. Mozzarella som jag kommer att skiva i tunna skivar och lägga på. Det ska man inte snåla med mozzarella. Och sen basilika. På. Det blir ganska mycket smak här. Gött. Så. Nu är det min vitlök och tomat klar. Så jag ska fiska upp. Inte så mycket vitlök. Så. Och lägga på mitt kött. Alltså, kan ni tänka er? Lite till. Som en slev, bara mossa så. Vitlök och tomat. Sen ska jag rulla den. När den har kallnat, eller ljummet, ska jag föra över till en burk som jag har i kylskåp. Panna diskar jag inte, så bakar jag bröd. Och så får all detta smak. Så helt fantastiskt. Sen när jag bakar då kan jag diska, men inte innan. För jag vill att bröd ska få all den ärlig smak.
Så nu är det rullerköttet och knyta. Så där. Nu är det, det roligaste kvar. Att rulla och få all innehåll in. Och då ni ser det är bra när det inte är någon håll. För då hålls inom. Så där. Det kommer alltid ut lite grann när man rullar. Men det är bara stoppa in igen. Så. Det finns alltid något håll att stoppa in. Det är precis som pengar. Det. Så där. Nu är jag klar med min. Eller klar. Nästan. Med min stek här. Ska bara tvätta händerna. Och sen ska jag bryna den. Så där. Nu har det blivit dags att bryna kött. Och sen får man inte vara dum. Man är ett olivolja som är full av smak. Så jag tar lite, lägger på min stekpanna och brinner min kött i den där goda olivolja. Man sparar på och sen får man återanvända. Det ska man göra nu för tiden, hörde jag. Och brinner kött med så mycket smak. Olivolja redan varm, så det är bara lägga på köttet. Jag som har beställt mitt kött idag. Vi ska se. Kolla. Efter. Mamma. Där var. Nu är köttet blivit klart. Och nu ska jag ställa i ugn. I 170. En och en halv timme typ. Och sen kommer jag att ta ut det och rinna på den där olivoljan på. Jag har flyttat köttet i en ugnsform. Här det är olivolja och sen nu i en ugn.